Tre stycken. Vad gör du nu? Nej, du skapar inte den här kontrollrutan, va? Då blir låten ogiltig, va? Ja, det är... Men det går... Det är väl... Det är ju den här, om man tar gånger, då är det... gånger vinsten. Kontroll... Det var den jag skulle ha... Det var den du hade tänkt, ja, just det. Det var den jag, som jag skulle se. Du slår då. Men det... Det är sånt som händer.